Tjena och välkomna tillbaka till VB Fiske. Idag ska vi åka och fiska gös som huvudmål då, i en privat sjö som vi har fått tillgång av några kompisar att vara i. Så ja, det blir väl huvudsak trolling för vi vet. Erik, du var där i måndag, så gick det? Mm, jo då, det gick helt okej. Blåsigt, vi försökte jigga lite men ingen lyckade, så vi satsade på trolling och hade skapligt fiske på några timmar där bara. Fyra gösar och missade några gösar och några gäddor. Så det var lovande för idag då, när vi ska satsa mer på trolling. Precis, får vi se. Eddan har förhoppningsvis vässa krokarna. Eddan kan ta gös-PB. Ja, hoppas jag. Målet idag är Edvins gös-PB. Är den över 7 då? Ja, över 7 kilo då blir ju Edvins PB. Nej, inte riktigt. Men vi behöver inte avslöja vad det är förrän vi kanske tar det. Så vi syns vid sjön. Framme vid sjön, ladda båten. Stort tack till Ronny och Oliver för att få låna båt. Ja, då är betorna i vattnet och vi håller på. Vi har 3 spön ute nu, ett varsitt. Och jag kör lite djupare och de andra kör lite grundare, så ska vi se vad som fungerar. Börjar så, får se hur det funkar. Så. Edvin drar på dagens första. Den hugg först en gång. Missa, så kommer man igen och jäklar. Kan det vara en PB? Det kan faktiskt vara en PB helt ärligt. Nu måste vi nästan avslöja att Edvins PB är då på 2 kilo. Han har inte fiskat så mycket gös i sina dagar, så får hoppas att... Tack för det. Ja. 2,4 kilo. Det var faktiskt PB. Men den väger lite mindre än vad vi trodde, men det är fortfarande ett PB. Så jag är en Strike Pro, lite djupgående sked. Som jag sa, de skulle stå djup. Vi körde med exakt den här modellen sist, men med grundare sked. Så det kanske kan vara någonting med att man ska ner på djupet. Vi ger han bara ett frivilligt ner i vattnet. Grattis! Tack! Bra, grattis! Tack så mycket! Det där kan vi höja igen innan den här kvällen är slut. Tar vi en till? Högg det på en för macka nu då? Ja, dagens första för mig. Det är kul, jag har inte fiskat så länge. Verkar vara gös. Ja, det verkar vara gös, han går djupt. Klassisk gösdrut, en planka. Lite tungt där. Ja, det är bra. Spännande när man inte har sett dem. Oj. Ja, så är det i alla fall. Den är skaplig tror jag. Vi får försöka dra den hit också. Jag kan förlänga skaftet. Den är nog så liten. Nej, vad fin. Ja. Ungefär samma size, lite större kanske. Nej, det är typ likadant. Ja, det är typ exakt samma. Nej, det tror jag inte. Det är nog samma firre. Ja, det måste vara det. Det är som en deli som säger att man får samma fisk. Nej, det är så deli. Vart är det tomtången? Så då, dagens första för mig. En liten blek gös. Men det var roligt. Kul att drilla på abborrgrejer, så det var sköj. Ja, så ser de ut. Perfekt matfisk om man vill ta upp de här storlekarna på gösa. Så ja, vi får se om vi får jättemånga, kanske det blir någon som vi kan panera. Så ja, nu fortsätter vi. Så. Det var inte lång tid efter. Nej, det är Eriks tur. Ja, nu har vi alla fått varsin, men jag kanske inte ska jinxa det. Det
verkar vara gös i alla fall. De har inte gjort ett häck. Mm. Jag skruvar inte ut hålet. Frågan är om det ska vara fast. Gädda. Jag gissar på gädda. Fast nu blev man lite lugn. Den håller du åt höger. Du linar höger. Ja, höger. Du vinkar dit. Camper pike. Hoppas vi ser att det är gädda och sen släpper. Då får jag att han är nästan till någon annan. Så där är en gädda. Jag tror det är inte en kilos pike. Jag är inte säker. Nej. Så det kan vara, ja det kan man göra sig. Är det baby, yeah! Kan det vara baby? Det kan man göra sig, han donkar ju ner. Donkers. Det är en fint! Helvete! Nu är du baby! Jävlar! Baby, yeah! Jag får slå mitt baby också. Ja, det var inte så dåligt. 4 kilo. Ja, det gött är den, vi återkommer. Slog PB med väldigt mycket. 4,7 vägde den. Ja, jättefin. Jäkligt fin. Vad tog han på? Ja, det är samma som förut. Det är samma som förut. Strike Pro med lite djupare. Han kändes ju som en gädda. Jäklar vad han knöpt där i början. Sen i slutet då blev han jäkligt tunn. Riktigt snyggt. Då slänger vi ner den här utan. Där drog han. Nej! Fan! Det var kul. 4,7. Ingen dålig ös för 5 öre. Nej fan. Oj. Härligt. Jättefint. Redig pjäs. Ja. Bra hot. Tack. Bra jobbat. Fan vad kul. Han dök ju där en gång precis sen. Fel tröja bara. Vart är BB-merchen? Och du är din sponsor. Svartis. Nej, som man säger. Oh, vad jag vevar upp. Jaha. Nummer 5. Andra för mackan. Börjar på ytan. Gädda. Nej, är det gädda? Nej, jag skojar. Det vore ju väldigt sorgset om det var en park. Jag hoppar upp här. Ser man fint här från ovanifrån. Jag har en lina på höger sida där så du vet. Vad är det? Jag lär ju vara en gös. Ja, det är jätte... Behöver jag ens hova? Den var en leiden. Minst idag. Enda som tagit lina idag. Han sprallig rackig. Ja, en spraddlig liten rackig. Håller undan hoven ner som man ser. Fisk. Hör det så här. Akta kroken. Edvin, här uppe. Skärpning i matsalen. Så, tog jag över minst idag. Ja. Men den var lite gul, nästan lite gul i alla fall. Ja, den där ser nästan ut som en gäst. Ja, nu får man gå tillbaka. Det är inte en gäst i alla fall. De små är ändå roliga. Ja. Så, ja. Trevlig kväll. Ja, nu börjar vinden lugna ner sig. Men... Ja, nu är det fint. Direkt så där. Bara... Ja, det... Jag hade ju på någonting. Några minuter alltså, vi var ju, våra beten var ju ganska nära varandra. Några minuter. Lilla.
Silence! I kill you! Silence, s'il vous plaît! Okej, berätta nu. Ja, det är smalt på joken här då. Typ 30 sekunder då. Fisketid. Är det med pumpen, eller? Ja. Nej, inte skruvdrag. Jo, vad är det? Nej, men det var väldigt kort tid efter jag fick min, så får Erik dela in sin. Ungefär kanske samma size, lite större. Ja, lite större. Jag tror den är lite större. Det kan ju vara en 10 om man har tur. Är det hårfisk? Det stod gott. Åh, perfekt! Det var med flit. Där har vi draget. Snygg. Det var med flit. Ja, vi, det där gör man bara. Så var det tur. Vi hade lite betänketid. Ska vi ta den i hoven? Ja. Och sen så satte vi, krokade vi loss den samtidigt. Perfekt. Det där är känsla. Mm, det där är känsla på riktigt. Anders. Ja. Så, en till. Där runt 2, strax under kanske. Men... Det var på ditt spö också. Det var på mig. De hugger i alla fall. Det är roligt. Mm. Trevligt. Ja. Skoj. Så. Det är fin, va? Nu har vi från två vinklar här. Mackans view och nykamerans view. För er som inte har sett vår nya kamera som Eddan håller i, förhoppningsvis lite. Jag vet inte, jag håller det som att det vore... Precis för 30 sekunder sedan hade jag på en fiskhjulad motor, så gick linan av. Och så hugger det direkt efter det på Max rod. Ja. Ditt rod. Ja, Eriks bra. Men vi är så snälla mot varandra så vi turas faktiskt om idag. Kan det vara en gös? Ja, inte det. Nej. Jo. Kan det? Skapligt. Ja, nej, nej, nej. Han gillar mer att glida med än att, än att bli hovad. Ja, jag kan inte hova. Nu satt nummer 9. Det går ju bra det här. Nummer 9. Om det är en gös, men det känns som det är en gös. Vi har bara fått gös. Ja. För det kommer att bli en jädda varför. Nej, jag tror inte. Han har inte gjort ett jävla knyck. En planka. Någon får gå fram, annars så drunknar mina tofflor. Jag hade mina fram i båten. Ja. Jag har gått och blivit hovmästare. Det är inte så lite, va? Jag vet inte. Det blir ju på så på de där spöna också kanske. Men man vet inte. Oj, oj, oj. Ja, lite bättre tryck igen kanske. Jag tror den är 2,6 kilo. Ja. Vi måste väga bara för att se om det här. Jag tror på 2,7. Nu börjar han bråka lite. Ja, det är nog ingen sån här liten. Då säger jag 2,9. Nej! Precis när vi såg. Precis vid ytan släppte han. Ja, jag hann inte se. Jag hann inte se hur stor han var. Ja, mellan 2 och 3 någonstans. Ja. Närmare 3 kanske. Ja, ja.
Så, det var den trollen kvällen det. Nu är vi i bilen på väg hem. Edvin och pommes, hela käften full. Ja. Kanske vart en sväng förbi donken. Så ja. Hoppas ni tyckte om det ni såg. Lite mer gösfiske. Har inte varit alldeles överflöd med det på kanalen. Så ja. Ja, och fisk fick vi också. Så det kan vi inte klaga på. Nej, det var kul. På en lite bättre. Ja, inte din då. Ja, kanske. Ja. Kanske var den jag menar. Så det var skoj. Men tack för att ni har tittat. Den klassiska VB outro i bilen. Ja, men. Ha det bäst. Ja, vi fortsätter. Klipp! Cut! Tagning 1. Sponsrad av Svartis. Jaha, det här farlig är nummer 7. Tyvärr så fick vi inte igång GoPro, så det vart inget driv. Den var död. GoPro var död, inte ljus. Nej, den lever. Den lever. Det var Eddans tredje. Ja. Mm-hmm. Idag. Ultrazoom. Har du någon kommentar om Magnus? Fin färg, liten gös. Jag skulle inte ta upp den där fisken, för den är viktig för den biologiska mångfalden. Okay. Jag fångar aldrig fisk. Jag tar klipp. Okej, vi tar om. Nej, vi tar inte om. Filma fåglarna. Ja, här kör vi no cut, only... Fågel. Erik! Jag kan du filma på annan? Stor i ösen! Ja, det väger fan inte om du... Jo då. En stor! Man ser inte ett jävla skit. Så. Fin! Jag kastar i. Då! Det är inte bara jag som käkar. Fisketuren där. Det blir inga pommes snart. Det blir inga pommes, du får gå. Okej, okay, då.